Hörru, jag såg faktiskt att du träffade ju någon här borta på gatan när du kom ut från din Uber. Ja, vem var det? Eller var det bara så här lite så här Pete? Du bara tyckte, gud vad trevligt att bara träffa någon. För så jobbar inte vi stockholmare. Vi hejar inte på sådana vi inte känner. Jag blev så jäkla glad då. Jag såg någon och bara, fan, ge mig en kram. Jag tycker det är jobbigt att prata om typ snuskiga grejer och pengar. Ja, snuskiga pengar. Och det känns som att din första fråga kommer vara typ, har du rövknullat någon och hur mycket tjänar du i månaden? Så jag som så, han är så handsvettig. Ska vi inte bara stöka av det då? Rövknull och pengar så är vi klara sen. Så kan du dra. Hörru du, vad var det absolut sista du gjorde innan du kom för att träffa mig idag? Jag borstade tänderna. Och ibland när jag borstar tänderna så kräks jag. Alltså det är helt sjukt. Hur långt bak går du då? Jag går normalt långt bak. Och jag kräktes lite grann så jag borstade om tänderna. I panik. Det är fan därför jag är pyttelite, alltså på pricken i alla fall. Så det var typ det jag gjorde. Men det är ju absurt. Ja, det är lite vidrigt faktiskt. Men det är bara så här lite grann så här. Det är inte så här man skulle, du skulle inte, om du skulle ha det intresset, du skulle inte bli någon bra kuksugare. Alltså jag tänker på det. Det tror jag inte är gay eller en tjej då som är hetero. För jag hade inte varit. Det hade inte varit grej. Det hade inte gått. Så jag kan inte ens borsta tänderna. Men shit, vilken omställning där. Att ingen som barnar mig ordentligt. Det var som ingen som sa, de sa att det kommer att bli tuff. Men de sa som inte. Första 3 månaderna, alltså då, man var inte sig själv då. I helgen så hade min sambo Josefin varit i Norrköping. Just det. Och gått på möhippa. Hon hade haft jätteroligt. Och sen säger hon, men du får ju vila sen. Eller du får ju också en resa sen nu alltså. Ja. Det här är ingen resa. Jag åkte runt hela landet och spelade en EPA-video. Det är inte avslappnat. Det var skit. Men då när hon kommer hem, då har jag haft tvillingarna i 3 nätter i rad. Ja. Det har gått ganska bra, men det är ju såklart jobbigt. Och sen kommer hon hem. Och då växer jag 3 på morgonen av Josefin. Och säger, hej, kan du ta barnen? Och jag som går upp på autopilot, går och gör välling. Och sen börjar jag tänka där när jag står där uppe på övervåningen och gör välling. Vilken jäkla idiot. Vad gör jag? Jag har tagit 3 nätter och hon har mage. Och så blir jag argare och argare. Ja. Eller så går jag och slänga välingen på Josefin. Men jag gör inte. Men då när jag kommer tillbaka då säger jag det. Typ, att du har mage. Såklart. Men hon tog det ganska bra. Hon var som ändå så här, ja, att jag har mage. Det är sjukt ändå. Alltså. Men du kommer ju vända hem nu i helgen då, tänker jag. Ska du, imorgon. Gitta, och då har ju gittar du. Gitta från trakten. Ja, gitta från trakten. Lägg av det där tugget, kan du inte köra i Piteå. Hörru, ska vi gitta eller? Gitta från trakten. Säg 2 andra saker som du gärna skulle vilja ha 2 av, så att säga. Två. Jag är lite rädd för så här min pung. Alltså förstår du, jag kan tycka det är obehagligt att ha en pung ibland. Så 2 sådana skulle jag vilja ha. Jag är så rädd för att känna. Känner du ofta på din pung? Ja, men det gör jag. Och det gör jag i en. Ja, men det gör jag. Gjorde du det innan jag kom? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Jag vet inte vad man ska göra riktigt. Men jag gör någonting. Och jag så hypar upp mig själv. Okej, nu måste jag göra det. Jag tycker det är så obehagligt. Så jag kan tycka det är tråkigt ibland att jag har en pung. Ja, men varför vill du då ha 2, Emil? Det är fan... Ja, men för om jag hade en. Ja. Fan, egentligen vill jag ha inga. Nej, okej. Okay. Nej, men då svarar du på en helt annan fråga. Ja. Men som jag inte har ställt. Vad vill du inte ha något av? Pung. Bra. Klipp. Men du är låg energi rolig. Kan du förstå vad jag menar då? Ja. För du, det är inga stora gester, utan det är väldigt lågt. Ja. Är det medvetet? Nej, eller är det bara som du är? Det är bara som jag är. Alltså det känns som att uppe i Piteå säger folk att jag är speedad. Jaha. Det känns som att jag är. I Stockholm är du väldigt låg. Ja. Det är alla säger, du är så lugn. Du är så, va? Alla säger att jag typ borde sätta mig ner många gånger och hålla tyst där uppe. Men då har du noppen och snottren då? Har du noppen och snottren? Notten och snottren. Har du noppen och snottren? Om jag har snott moppen. Nej, har du noppen och snottren? Kan nej, du inte Peterman? Nej, det kan jag faktiskt. Har du inte noppen och snottren? Vad är det för något? Plocka hjortron. Noppen och snottren. Helsike. Har du googlat fram det? Är det bara jag som kan Peterman eller? Nej, alltså, det där har jag inte hört. Men du, när använder du väderstojten senast då? Väderstojten? Vad fan? Alltså Peterman är så sjukt. Det är som ett annat språk. Väderstojten. Men fan, du måste väl ha använt en väderstojt för fan. Hur ska du annars få luft i cykeln? Är det en cykelpump? En cykelpump. Är det här Pitemål? Ja, du ser. Jag är därifrån. Det går. Men du, nu är jag fan kvedo.
Alltså. Du måste jag... Han heter från Piteå. Kvedo. Du kan inte vara från Piteå. Kvedo. Emil Fiffa. Ja! Är det det? Ja, det är så det jävla mätt. Kvedo. Okej, okay, du får den sista. Ja. Nej, nu ska jag fan äta lite klodden. Vad fan säger så? Vilket aggressivt sätt det är. Nu ska jag fan äta lite klodden. Ge mig lite klodden för fan. Är det är bara jag som tycker det här är roligt. Är det godis? Nej, mjukt tunnbröd. Vad fan? Det är så roligt att säga såhär, vet du vad? Nu ska jag fan gå och äta lite mjukt tunnbröd. Är du just nu den kändaste personen från Piteå? Det finns ju så många. Det finns ju... Han drar ändå utan ja. Så jävla ödmjuk. Nej, det tror jag fan. Alltså tänk såhär, Thomas Holmström vann i 4 Stanley Cup. Just tänk Hanna Öberg, surfskidskytte som vinner OS-guld. Och hennes syrra är ju skitbra också. Superstora. Så det finns ju många. Men inte Lennart Jäkel från Piteå? Lennart Jäkel, a.k.a. Mulle Mäcke, och är med i Jägarna. Vadå a.k.a. Mulle Mäcke? Han är ju Mulle Mäcke-rösten. Jaha, okej. Okay. Min referens är mer Jägarna. Liksom. Killen från Jägarna, bland annat. Men du, vem tror du har legat mest i Piteå? Du eller Jäkel? Så måste nog vara Jäkel. Han har väl bott mycket i Stockholm. Det känns som att folk ligger mycket i Stockholm. Ja, okej. Okay. Ja, nu, okej. Okay. Jag tänkte just i Piteå. Ja, i Piteå. Ja, ja. Ja, men då är det jag. Nej, ska jag. Då är det du. Nej, jag vet. Han har ju mer år på nacken. Jag vet inte om han har en fruga eller något. Jag säger Lennart Jäkel. Jag vill att det ska vara så. Vilket är ditt go-to-ord, liksom, ditt mest använda svärord skulle du säga? Alltså jag brukar ju säga, för att vara inkluderande, säger jag ofta fittkuk. Ja, det är jättefint alltså, ju. Visst är det bra. Och det är jättebra. Jag säger aldrig på YouTube, eller då bipar jag när jag säger det, men fittkuk är så episkt. Det är så många så här hårda konsonanter också, fittkuk. Kan vi bli cancelade här om vi säger de här orden och men inte bipar? Fittkuk borde ju vara lugnt. Fittkuk är lugnt. Alltså det är ju som inget, ja, jag säger YouTube. Det händer ibland. Släpper ni igenom fittkuk? Och vi säger det på ett skämtsamt sätt också. Fittkuk. Vi menar inget dumt. Men... Fittkuk, ja det är bra. Men har du något partytrick som du plockar fram då? Vad har jag för partytrick? Nej. Jag är tråkig där. Alltså. Jag har inga bra... Det skulle fasen vara att prata om andra världskriget. Eller första världskriget. Nej, det är jag har inte så många kompisar. Det är inget partytrick. Jag lovar det. Det är lite fun facts. Spela säck i Järven Polka. Men bastar du ihop med mamma och pappa? Det var länge sedan. Ja. Men det gjorde jag mycket när vi var små. Då bastade vi, jag tror vi typ försökte basta varje söndag och så här, göra oss fräsch inför veckan. Ja. Men om du skulle basta med dem idag, skulle ni basta som när ni var barn? Alltså helt, alltså jag tänker mig att ni var nakna då och satt på en handduk bara. Och så bara... Ja, förmodligen. Nej, nu idag skulle vi nog, alltså jag har ju en handduk virad runt. Ja, du kör den. Alltid. Jaså. Det är lite obehagligt att vara helt naken. Är alltså. Du inte helt nöjd med vad du... Ja, jo, alltså. Det blir liksom, det blir, jag känner mig obekväm att vara naken typ. Ungefär lika obekväm som du att svara på den frågan. Typ, nu ser jag börjar klia mig i panna och titta bort. Och luta sig ut. Vänder mig han ut. Han försvinner och... längre och längre från bilden. Nej, men då, en handduk runt, det är liksom bra. Det är som bra. Alltså när man ska få barn. Visst, jag sa tidigare att man måste varna. Ja. Men folk säger ändå så här, glöm ditt liv. Åh, vad tycker du är kul nu? Jag gillar att spela disco. Det kan du fett glömma. Gillar du att knulla? Ja, men det är ju rätt trevligt. Det kan du glömma. Alltså, varför är folk så där? Vilka jävla idioter. Det kan du glömma. Gillar du knulla? Men det var så många som jag då kände som hade barn. De sa ju att nu är det färdiga varje haft med knullandet, så att säga. Ja, ja. Men alltså, jag tycker det rullar på som vanligt. Det rullar på som vanligt. Det gäller att liksom prioritera varandra. Och... Nej, men det... Det är inte tänk, som ofta, ja. För det är ju inte så att man kanske inte vill längre. Det är ju bara det att man är ju helt jävla slut. Jo. Så jag anser att man måste vara beredd att dra igång maskineriet. Och när man väl har startat det så brukar det ju flyta på, så att säga. Ja, det är jäkligt sant. Det gäller bara att starta igång det där, kickstarta. Ja. Men det är också väldigt lätt, upplever jag det som, att säga så här. Nej, men vet du vad? Jag orkar inte. Jo. Jag sa faktiskt det här, jag vet inte varför jag berättade det här för. Nu vill jag höra. Jag sa det här om sistens. Ja. Ja, till min tjej. Och då sa, skärp det nu. Nu bara gör vi det. Det blev jättebra. Ja. Ja, det är skitbra. Ja, alltså, det jag har lite filmer och bilder också här. Jag du, ska du fria? Jag måste göra det. Josefin säger innan 30, hon är ju typ 30 nästan. Ja. Nej, hon blir 28 snart. Så att,
det är stressigt. Och jag sa att ja, men nu hade jag kunnat göra det och dra igång det där. Men nu som... Alltså, nu hade jag kunnat göra det alltid. Vill du eller? Nu fan kan jag göra det. Ska vi se på fredag? Hon kom till mig för 2 veckor sedan. Ja. Och jag ligger i sängen och tar det lugnt. Och så, det är då hon gillar att störa mig. Hon säger att jag tar det lugnt. Ja, ja. Men då kommer hon med en ring. Mm. Och så ger hon mig den. Och säger, oj, vad fin, är det ny? Nej, men det där är storleken på mitt vänstra ringfinger. Så jag bara, jävla. Okej, okay. Och så jättetrött. Ja, men då lägger jag den i en låda här. Så är jag redo. Så det är många hints. Det är inte ens hints. Det är liksom skittydligt att nu... Jag har ju faktiskt precis friat. Har du det? Ja. Och det har jag missat. Ja, du ser. Men du började också dåligt följa mig igår kväll klockan 22.30. Om du skulle tappa din mobil, mm, var du mest rädd för att de skulle hitta den då? Men alltså, jag har ju anteckningar som är cringe, såklart. Oh, du vet, okay, idéer och sånt där. Mycket så här typ bilder. Jag typ filmar mig själv i bara överkropp när jag snurrar runt för att se om jag blir muskligare. Jag har inte ens börjat träna, men jag har den kvar ifall att... Så typ den skulle vara jävligt tråkig att lägga upp. Det är ändå roligt att du gör det trots att du inte har börjat träna. Jag vet. Har det hänt någonting ändå eller? Va? Har det det? Jag ska kolla om några månader. Fan, jag blev större. Jag fick en större ölmage. Vad bänkar du då? Jag har aldrig maxat, men jag tror jag kör på... Det säger alla som inte lyfter tungt. Nej, vi har aldrig riktigt maxat jag... sådär, men låt... Nu har jag väger mig ibland, om jag går förbi en våg och liksom kollar läget. Ja, för ni har en våg hemma då helt enkelt. Ja, och så har en vinkyl av någon konstig anledning. Varför är den där? Det är ändå ett jävla konstigt ställe att ha en våg på. Men du älskling, tränar mycket. Älskling, jag går upp på vågen bara. Hon bara, ja, vad väger du då? Säg någonting du har gjort i en säng som du aldrig mer kommer göra om. Alltså i en säng, då menar du som sexuell. Nej, du får ju tolka det. Alltså jag skulle säga... Det är tolkningsfritt, Emil. Ja, nej men nu måste så gå igenom ett filter så här, kommer jag ångra om jag säger det här. Men det tror jag inte, ingen fara. Men... alltså jag skulle inte vilja ha stjärtsex igen. Och då inte i min stjärt. Inte det heller. Men det har jag inte testat. Nej. Men det var som inget, det var som inget speciellt. Det är överskattad... bullshit, typ. Ja. Eller överskattat. Men det snackas så mycket amerikanska filmer om att det är the shit och allt sånt där. Men jag vet ja, det är du... ju the shit. Det är just det det är, Emil. Okay, ja, du kanske har misstolkat hur de har pratat om det. Nej, men det, jag vet, det var jättelänge sedan, alltså jättemånga år sedan. Men det var som inget för mig. Men de har testat i alla fall. Så, men det kommer inte göras om. Det kommer inte göras för att det var någon traumatisk upplevelse eller så, men det var som, det var inte min symfoni. Nej, jag fattar. Nämn 2 saker som bör ingå i ett bra samlag. 2 saker? Ett saker? Ja, men det, nej, det är ju inte så här. Ja, en cykel. Och... En brödros. Och lite klodden. Klodden, ja. Ja, men alltså... Ja, nej, men att man... Men ett trevligt förspel, kanske. Det är inte så jätte... också lite... Tycker du det? Jag tycker nästan förspel är det bästa. Ja, men vad gör du då? Vad håller du på? Ja, men det kan inte jag säga här. Det blir jätteobehagligt. Nej, men det är väl bra. Nej, men det är väl bra. Ja, men det tycker jag är väldigt bra. Som att jag inte berättar eller att förspel är bra. Både och. Berätta off-cam till mig. Ja, det berättar off-cam. Men, nej, men det är väl det är bra. Ja. Och sen ett bra avslut. Att man säger kanske att man älskar man varandra. Det är bra om man är sams i slutet. Att allt går bra, att man liksom kanske gör något mysigt efteråt, typ se på, vet du, det är ju som grejen med vissa killar har jag hört. Man är ju som inte så, man vill liksom vara i fred efteråt. Ja. Så det skulle jag säga är också en grej, att man i slutet eller efteråt man får vara lite i fred, ett kortis bara. 3 minuter skulle jag bara vilja som vara i fred. Var lite själv. Men det är som jag har kompisar som säger samma sak, så man vill bara vara i fred. Men sen gör jag gärna något mysigt igen. Säg någonting du kan säga när du har sex, men som du också kan säga på en familjemiddag. Glöm nu inte att du har sagt att du är rolig. Jag vill bara säga det. Så att det inte kommer något riktigt. Nej, men vad kan man säga? Det här var ju... Det här var bra att vi gjorde det här. Det var bra att vi... Det kan man säga. Det här var bra beslut att vi tog tag i det här. På familjemiddag. Det var bra, jag tycker att det var bra att vi sågs. Kul att vi alla har samlats här. Allihopa. Men vilka brukar du vara med dig liksom? Exakt. I sängen. Bli påkommen av dina föräldrar att ha sex med en hund.
Eller att en hund kommer på att du har sex med dina föräldrar. Att en hund kommer på det. Jag inte bryr mig inte för en hund, tänker då. Men det är ju tråkigt det andra. Alltså helt klart att mina föräldrar ser mig ha sex med en hund. Så stor hund som möjligt. För hundens bästa alltså. Kan ju fan inte vara en chihuahua. Typ. En grand danois typ. Grand danois. Nej. Väldigt neutral. Väldigt ja. Neutral. Jag säger ofta att jag aldrig luktar svett. Nej, men det gjorde du inte heller. Det gjorde du inte heller. Fan vad skönt. Emil. Tack. För att du kom hit. Tack. Kul puss, puss. Hej, hej.